Välkomna tillbaka och det är dags att ännu en gång fortsätta inne i walk-in-closeten. Den här gången är det dags att bygga ihop den här malmbyrån. Och sen senast så har det hunnit bli väldigt stökigt här inne, eller det var väldigt stökigt innan också. Men jag tvättade igår så här hänger väldigt mycket... Oj, nu ringer min mobil. Hej, det är Tova. Ja. Ja. Hej då. Det är så här att vi har haft jättemycket problem med vårt internet och Telia har så här felsökt det. Så det är något problem. Så idag ska det komma en tekniker. Och vi fick så här ett tidsspann mellan 8 och 16, alltså hela dagen. De ringde nu och jag ska komma om typ 20 minuter. Så det blir jättebra, så behöver jag liksom inte tänka på det resten av dagen. Men skitsamma, jag har tvättat och sånt här, så där är liksom kläder överallt. Jag tror inte det är helt torrt än heller. Nej, så det behöver hänga kvar. Men jag behöver göra lite utrymme här så att jag faktiskt kan bygga ihop byrån här. Nu har vi lite mer fri yta här. Det är ju här som byrån kommer att stå sen. Så jag tänker att det är smart att typ bygga ihop den här. Så är det liksom inte så långt att flytta den sen. Den här internetsituationen ger mig huvudvärk. Det här var inte kul. Hon kunde inte riktigt så här få fram vad som kan vara felet. Så nu måste vi så här prova oss fram genom att byta till det andra uttaget som finns. Vilket betyder att det jag ganska nyligen har gjort när jag satte fast nätverkskabeln längst med väggen i vardagsrummet som tog typ så här 8 timmar att göra. Jag måste dra upp allt det och göra om alla sladdar. Dra det till sovrummet istället. Och testa och se om routern funkar där. Om inte det funkar så ska vi testa direkt med datorn i den. Och då måste vi bära på datorerna in till sovrummet. Alltså det är så här, måste vända upp och ner på hela hemmet. Och det känns inte jättekul. Det arbetet överger jag till Sebbe, för jag, alltså, jag tänker inte göra det. Det kan jag säga. Alltså jag la ner så mycket tid på att dra om de där jävla sladdarna för typ en månad sedan. Så alltså det finns inte i mitt liv att jag gör om det igen. Och jag bara så här tänker på att, tänk så måste vi ha routern där inne. Hur fan ska vi göra med sladdarna? Ska vi ha sladdarna liggandes genom hela hallen och sånt här? Alltså det är helt, åh. Alltså den här lägenheten ger mig magsår. Gud vad otaggad jag blev på det här. Jag blir så otaggad på allt sånt här när jag försöker. Det känns som jag så här försöker, jag tänkte säga polerat svin, men det är inte ordspråket. Men att jag så här försöker fixa ett sjunkande skepp liksom. När det känns som att jag borde överge det här. Och nu behöver jag spendera typ så här 5 timmar på att bygga ihop en byrå som är lättare att flytta på när den inte är ihopbyggd. Och allt jag kan tänka på just nu är att jag vill flytta härifrån. Men ja, nu får jag ta tag i detta. Nu ska jag bygga ihop den här. Alltså jag fattar inte den här beskrivningen överhuvudtaget. Alltså så här, första delen så ska man sätta fast, alltså så här ser det ut. Att man ska sätta fast de här på en sån här. Och det enda i den här förpackningen som är en sån där, det är de här. Men där sitter redan på såna här. Ligger det i den andra förpackningen då. Och sen har jag kollat igenom resten.
För att det make, alltså så här, det hade kunnat vara de där, för man ska sätta såna här på baksidan också. Och det liksom går ihop med hur många såna jag fick här. Så jag, alltså jag har inte en aning. Liksom bara lådorna. Det var som jag misstänkte. Jag bara, det måste ju ligga uppdelat rätt i förpackningarna. För det här är ju bara till lådorna. Och jag antar att det här är lådorna till andra sidan. Ja, oh, alltså det här är bara lådorna. Åh, oh, alltså oh my god. Alltså jag försöker så här fundera ut på, alltså om det är den här jävla delen. Men det är väldigt missledande i beskrivningen om det är den och som är den. Men det hade makat lite sen som det är den tjocka biten. För att det är den som ska vara i mitten och den borde vara tjockare för att liksom hålla upp all tyngd. Jag är också så här rädd att göra fel, för om man gör en sak fel så fuckar man ju upp hela. Så jag tycker om att vara så här helt säker på vad jag ska göra innan jag börjar liksom. Alltså jag antar att det är den delen. Så får det får bli rätt. Även fast det blir fel. Så här långt har jag hunnit komma nu. Men klockan är 12 och jag är så jävla hungrig så jag måste få i mig lite lunch. Själva stummen på denna nu är färdig och alltså det var ändå ganska lätt att bygga ihop. Jag hade inte några större problem faktiskt. Men nu är det lådorna kvar. Jag ska bygga ihop lådorna här ute istället för att där är väldigt lite plats kvar inne i walk-in closeten. Men vi ska se här. Så det här lär väl ändå gå relativt snabbt för att alla lådorna byggs ihop på samma sätt. Så det är bara typ så här att man ska fatta hur man gör första och sen så resten är ganska enkelt att göra. Alltså jag tror nog jag gör så att jag bara så här, jag gör inte varje låda för sig utan jag tar varje del. Och gör samtidigt. Så gör jag liksom alla steg på en gång. Men alltså den här känns också så himla mycket mer rejäl än den andra byrån vi har i sovrummet. För att där valde vi en som är ganska lik Malmbyrån fast den är billigare. Men alltså den är så dålig. Så kvaliteten känns mycket högre. Här. Lite mer rejäla och typ så här lådorna har riktiga såna här
som de går och rullar på och sånt. För alltså det är i sovrummet. Det är så här, ibland kan man inte riktigt öppna lådan. Och ja, den är lite så här. Det är liksom dag till dag vad man får. Jag ska köra igång tvn också. För det är så jävla tråkigt att inte ha någonting att göra. Kolla, den är på plats. Så när vi köpte byrån så passade vi även på att köpa lite så här förvaringslådor som man kan ha i. Och jag blir lite så här orolig över att de här kanske är lite höga. Okej, man ska bara så här sätta i de här sidorna i så här på kanterna så de liksom håller sig uppe. Den här tänkte jag att jag skulle använda till mina typ strumpbyxor och sånt så att jag har det i denna istället. Och jag och Sebbe sa det också att vi kanske eventuellt köper fler såna här i framtiden så vi kan liksom sortera det lite bättre. Ska bara kolla läget. Så alla de här är för stora. Jag ska inte öppna de här för vi får lämna tillbaka dem. Fan! Jag får fylla lådorna med grejerna bara. Alltså det här var så mycket jobbigare än vad jag trodde att det skulle vara. Alltså eftersom här är så kaosigt just nu så kommer jag heller inte åt alla grejer och typ majoriteten av det som ska ner i byrån nu. Jag ska bara öppna här för sen man vill gå ut. Alltså det hänger på tork just nu och tvätten är inte torren. Det är så här typiskt vinter. Då tar det typ så här 4 dygn för tvätten och torka. Så jag kan inte direkt lägga i någonting mer. Och alltså det här. Jag får panik bara av att säga det. Och jag vill inte ta tag i det här. Men det har i alla fall blivit så här strumpor, trosor, BH och badkläder till mig där. Kalsong och strumpor till Sebbe. Här tänkte jag att jag skulle ha typ mina smycken och såna grejer. Och sen så blir det våra pyjamasar och sånt där. Och typ mjukiskläder. Så jag tror faktiskt det får bli en låda till mig och en låda till Sebbe med såna grejer. Och sen här tänkte jag att vi ska ha våra träningskläder. Och så har vi det gemensamt i en låda för vi har inte så himla mycket. Och så får vi kolla lite mer på så här delar man kan sätta en inuti för att dela upp det. För det blev ju lite dåligt. Ja, alltså jag ska ta en liten paus från det här. För nu är det för mycket. Jag orkar inte. Mys, mys, Selman. Mys, mys, Selman. Jag har värmt mat. Så här under alla grönsaker så är det ris, sojafärs, kidneybönor. Och sen så har jag lite kaffe, lite tacosås. Jag har
massa sallad, rödlök, gurka, tomat och majs. Det är mycket trötta här. Där är Sema. Där är Sepp. Jag vet faktiskt inte var ser det. Hon var här innan i alla fall. Jag tänkte försöka att ta ett litet tag där inne. Igen. Sebbe är sjuk. Men jag tänker att vi kör typ en liten timelapse på när jag fixar här. Det är fortfarande full kaos här inne, men jag fokuserade på att bara så få bort saker så att vi så kommer åt och kan öppna grejer. Och sen liksom nästa steg är att ta ut allting härifrån som inte ska vara här inne. Och det är det som är det allra jobbigaste. Och jag tror inte ens att jag kommer att filma det, för att det är... Ja. Det ska väldigt mycket kapacitet för att vilja ta sig an det. Det är ju den här garderoben som håller på att ramla ihop som ska tömmas. Och sen så ska vi sätta ut skitet på balkongen så vi slipper se det. Och sen då tanken är att jag ska ha mitt sminkbord här sen. Det där skrivbordet ska ju bort sen. Men det står bara här så länge. Jag tänkte att jag kanske ska sätta upp en spegel här ovanför sen och... Ja. Det ska inte se ut så här. Jag har bara satt saker där det kunde stå så att det liksom är någonstans. Jag har faktiskt gjort så här att jag har rensat ut lite kläder som jag hittade som jag vet att amen, det här behöver vi absolut inte ha. Jag hittade lite så här kläder som amen, är sönder och har massa hål och är missfärgat och sånt här som vi bara så här sparar för att ha på oss när vi bara så här ska vara hemma. Men det har blivit för många sådana plagg. Så nu börjar jag rensa det ut där så att vi får bort det. Jag tänkte jag ska göra samma egentligen med hela min garderob. Jag hade behövt gå igenom alla kläder och bara så här, testa och prova och se vad som passar. Och lägga undan sånt som inte passar och liknande. Det är bara att det är så himla tidskrävande. Så jag är inte så taggad på att göra det. Jag har ju även tänkt att... jag eventuellt ska använda det här utrymmet för att spela in när jag har livestream. Så man kan stänga dörren och sånt så att det blir lite tystare här inne. Men alltså jag vet inte riktigt om jag kommer ha plats med det någonstans. För allting tar lite mer plats än vad jag kanske hade tänkt mig från början. För sen i och för sig ska jag ju ta ut garderoben och det är den egentligen som tar... mest plats. Alltså så här, jag tänkte göra jättemycket mer idag. Jag tänkte rensa mer, jag tänkte organisera mer och allt däremellan. Men alltså, jag är så trött. Jag har ingen energi. Jag hade kunnat somna sittandes rätt upp och ner i den här fåtöljen. Jag skulle också gå och handla hade jag tänkt. Jag tänkte jag skulle gå till Hemköp och köpa lite mer grönsaker som vi behövde och så här. Men alltså jag orkar inte. Jag är så satans trött. Det är verkligen så här. Alltså jag vet inte var jag ska lägga sakerna. Så jag bara så här flyttar runt på det. Och då, ja det är fan inte lätt att hålla på med det då. Sen så skulle jag även vilja få in lite mer belysning här. Typ några mindre lampor och så. Och även ha såna lampor som vi har ute i vardagsrummet. Som är så här styrt med en fjärrkontroll. Men ja, alltså jag är så trött. Energin är helt slut. Så den här videon blev lite kortare. Men jag hoppas att ni har... tyckte om den ändå. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!